Tjena igen, så är tillbaka med en ny video. Idag ska vi göra en liten simulering på NHL-slutspelet Stanley Cupen. Det har ju dragit igång, det har varit några otroliga matcher redan så här tidigt in i slutspelet. Men jag tänker att vi ska simulera, vi ska se vem NHL 23 tror vinner Stanley Cupen när vi ska simulera hela slutspelet. Jag har de nyaste truppuppdateringarna. Jag har fixat till så det ska vara som det är på riktigt. Så ja, det är väl bara att köra igång. Simulerar väl alla matcherna lite snabbt bara. Så där börjar Colorado vinner första matchen. Vegas vinner sin. Men jag går väl igenom första omgången här ganska så fort egentligen. Ska vi bara klicka igenom här. 1-0 till Dallas, 1-0 till Kings, 1-0 till Devils, 1-0 till Buffalo, 1-0 till Tampa, Carolina, 1-1, 2-0. Det är, och nu hoppar det lite hur som helst här. Nej, jag vill inte spela, jag klickade fel direkt alltså. Nu då, det står, vad är det här då, 2-1. Det blir 2-0 till Boston. Vi får se helt enkelt vem som, det är ju Boston skulle jag väl säga favoriter. Eftersom de vann grundserien, men det var många, många år sedan har jag lärt mig som ett lag som vann grundserien, vann också Stanley Cupen, så vet inte, det kände, när jag hörde, läste det, då kände jag lite att helt plötsligt tror jag inte Boston vinner bara på grund av det, men vi får se. Står ju 1-1 på riktigt när jag spelar in det här i alla fall, då står det 1-1 i matchen mellan Florida och Boston. 3-0 till Dallas. 3-0 till Los Angeles Kings också. Har vi något mer udda resultat? Inte direkt. 2-1 Toronto. Får se om de tar sig förbi första omgången. 2-2 Colorado Seattle. 3-1 till Vegas. Det är 3-0 till Dallas. Det kanske redan har sagt. Det är 3-1 till Boston. Det verkar som det är ranterna som dominerar poängligan i alla fall. Los Angeles Kings är första laget att gå vidare. 4-0 i matcher, det var som fasen du. Det var som fasen. Okej, vi fortsätter simulera på då. Får se här, 2-2 i match. Inget lag annat har gått vidare. Inget annat lag är klara att ha gått vidare. Där har vi Vegas är klara. Vi har också eller New Jersey slår ut Rangers alltså. Okej, det trodde jag inte riktigt på. 4-1 till Dallas går vidare. Har vi något mer då? 2-2 i matchen mellan Tampa och Toronto. Det är en otrolig 3-2 till Toronto. Eller Tampa menar jag. Vi har också vad har vi nu då? 3-2 till Boston. Boston kan gå vidare. Boston går vidare till andra omgången också. Vi har 3-3 Game 7 nu då. Nu kan Toronto åka ur i första omgången igen. Det gör de inte, det blir Game 7 där. 3-3 Seattle, Colorado. Vem går vidare? Det blir Seattle slår ut alltså Colorado. Okej. Game 7. Det är Islanders tar sig vidare. Och det är Game 7. Toronto, Tampa Bay. Ska Toronto åka ut i första omgången igen? Ja, det gör de tyvärr. Så här har vi första omgången då. Det är alltså Seattle går vidare. Dallas går vidare. Det är Vegas. Det är LA Kings. Och det är New Jersey Islanders. Boston och Tampa Bay tar sig vidare. Toronto åker ut i första omgången igen. Det är inte lätt alltså. Vi simulerar väl andra omgången då. Det är alltså Seattle mot Dallas. Nu är det Brain on Point av 15 poäng på 7 matcher. Otroligt. Seattle vinner första matchen. Vegas mot Kings. Då är det Kings som vinner. De har inte förlorat en match i slutspelet än så länge. Islanders vinner första matchen. Tampa Bay vinner första matchen. Det är 2-0 till Seattle. 2-0 till Kings. Det är 1-1 i Islanders mot New Jersey. 1-1 i Boston. Okej, vi simulerar på. Kan man inte simulera på ett snabbare sätt tänker jag också. Men man måste göra så här. Det var ju lite mycket klickandet. Men. Det är 2-1 nu i Vegas. Det är 2-2. I Dallas Seattle, 2-2 i Vegas, Kings de har vänt och det är 2-2 här, ska bli 2-2 i nästa serie också. Det blir det inte, Tampa Bay leder 3-1. Dallas leder 3-2. Det är 3-2 till Los Angeles Kings och det är 3-2 till Islanders. Tänk om någon ska skrälla och gå till semi. 3-2 till Tampa och vi har vår första lag till semifinalen, det är Dallas Stars alltså, okej.
Och vi har också Los Angeles Kings till en semifinal. Och vi har den Game 7 där. Och det blir Game 7 mellan Boston, Tampa också. Islanders mot New Jersey. Vem går till semin? Det blir New Jersey alltså. Okej, okay, och vem går till semin mellan? Tampa Bay tar sig vidare alltså. Okej, okay, så här har vi då semifinalen enligt EA Sports, Cine Game, NHL 23. Dallas, LA Kings, ja det kan väl hända. Tampa Bay mot New Jersey, den ser jag, ja jag vet inte, det är klart den kan hända, men den kanske lite, jag vet inte. Ja, kanske kan hända det också, kan hända. Det verkar som det är Brandon Point som fortfarande dominerar. Simulerar den här första matchen också. Los Angeles vinner igen. Och det är New Jersey vinner första matchen. What? Och det är 2-0 till Kings. Det är 2-0 till New Jersey. Och det är 2-1. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Ska det bli en repris på Stanley Cup-finalen 2012 var det väl. När det var Kings mot New Jersey. Om jag minns rätt. 3-1 till Los Angeles. Det kan bli 4-0. New Jersey Devils är klara för Stanley Cupen. Det var som fasen. Det var som fan. Nu ska vi se. LA Kings har chanser. Kan man gå in, och kolla på den här också? Det kanske vi skulle gjort på förra. Men. Det är 1-0 till Dallas. Det är Edlers heter den alltså. 1-1 och Dallas tar det tredje per Domi med två mål. Och de tar en till. Det är 3-2 fortsatt. Det går väl in i den här matchen. Los Angeles har fortfarande chans att gå vidare till Stanley Cupen. Det är 1-0 till Dallas. Domi med ännu ett mål. 4-0 till Dallas. Och det är 4-2. Försökte med en liten vändning. Men nu helt plötsligt blir det Game 7 här. Det är alltså 7:e avgörande matchen. Dallas mot LA Kings. Vem ska möta New Jersey i finalen? Första perioden. 3-2 till LA. Andra perioden, 3-3. Och nu har vi sista avgörande då. Vem tar sig till Stanley Cupen? Enligt NHL 23. Roope Hintz sätter 4-3. Blake Lizotte sätter 4-4. Det är jämnt. Det är väldigt jämnt vad det är plötsligt här. Powerplay Dallas. De gör mål också. White Johnson sätter det. Kan det vara game winning goal? Och det är det. Dallas tar sig vidare till finalen. Los Angeles chokar verkligen på mållinjen där. Semifinalen leder 3-1. Tappar det till 4-3. Yikes. Och det är alltså Dallas mot New Jersey. Säger NHL 23. Så okej, men då kör vi igång då. Då har vi det. Dallas-New Jersey har vi finalen. Skippa första perioden. 1-1. Skippa andra perioden. New Jersey alltså. De verkar starka. 3-1. 4-1 vinner de. Bratt med två kassar. New Jersey tar första matchen. Okej, okay, okej. Okay. Andra matchen då. Första perioden, 0-0. Andra perioden, 1-1. Roope Hintz, Ondrej Palat. 2-2 efter två perioder. Bratt och Faxa och övertiden. Då blir det Severson sätter den för New Jersey. Och det är 3-2. Och det är 2-0 i matcher till Devils alltså. Okej. Okay. Spännande, spännande. Skippa första perioden, 2-0. Jäklar, det är andra perioden, 2-0 fortsatt. Tredje perioden, wow, det är 3-0 i matcher. 3-0 i matcher, det är alltså, ja, det är otroligt. Det är ganska otroligt, 3-0 i matcher. Då kan de alltså vinna Stanley Cup nu då. New Jersey Devils, första perioden, och det ser riktigt bra ut. Andra perioden, det ser riktigt bra ut. Vi går in och kollar, eller vi går in och simulerar långsamt. 3-2 till New Jersey Devils. Det är 3-0 i matcher. Det blir dock 3-3. Det blir dock 3-3 och det finns ju en chans. Powerplay Devils. De gör inte mål. Powerplay Dallas. De sätter den dock och kan ta... Ja, Jason Robertson sätter ännu en kassa och de vinner den fjärde matchen som de verkligen behövde. 3-1 nu. Fortfarande extrem stor fördel Devils dock. Men vi går in i nästa match. Första perioden, 2-0 Dallas. Nu ska Devils choka här eller? 3-1. Oj, oj. 3-1. Powerplay Devils. De behöver en kasse när de bara skjuter 11 skott den här perioden. Och det ser verkligen ut som det kommer bli 3-2 i matcher nu. Dallas vänder ju 3-1 underläge mot LA. Ska de vända 3-0 underläge i självaste finalen?
Det ser ju ut som det skulle kunna hända. Nu står det 3-2 i matcher. Nu då, sjätte matchen. Tredje chansen har Devils nu på att vinna den här Stanley Cupen. Första perioden. Det är 2-1 till Devils. Wood och Jack Hughes. Andra perioden. 5-4, det är målkalas. Timo Meier, Palat, Severson, Pavelski. De här gubbarna, nu har ni en bra chans här, Devils. Nu har ni en väldigt bra chans. Ni har till och med powerplay. Nico Hischier, kaptenen, sätter dit 6-4. Powerplay-mål. Och nu 7-4. Nu ser det bra ut. Nu ser det väldigt bra ut här. Det är powerplay-mål kanske för Dallas. Och det är en jobb mot Dadon av alla gubbar. Powerplay igen! Tänk om de hade gjort mål där. Nu behöver ni en gas här, Dallas. Det ser mörkt ut, men vi går in och kollar ändå. Då har Dallas alltså 1 minut och 18 sekunder på sig att göra två mål. Annars blir det New Jersey som vinner Stanley Cupen, som de senast vann 2003 alltså. 2003 vann de senast Stanley Cupen. Det är ju 20 år sedan. Då vann de mot Anaheim Ducks alltså. Det kanske är dags, 20 år sedan. Det kanske är dags. Vi får väl se vad som händer på riktigt. De möter ju Rangers i första omgången, som alla vet. Men just nu ser det ut som, enligt NHL-23-simuleringen, att de kommer vinna Stanley Cupen. Säsongen 22-23. Det ser då väldigt bra ut i alla fall. Det är 40 sekunder kvar. Dallas till och med plockar kassen. Det missar jag, men där sätter de 8-5. Och nu ser det ju extremt bra ut. Det blir alltså New Jersey Devils tar hem Stanley Cupen alltså. Ja, det hade inte jag tippat på. Det är nog inte många som har tippat dem som vinnare heller faktiskt. Det är verkligen inte många som har tippat. Jag gick ju in på, jag gjorde ju en sån här NHL-tips. Ni får gärna gå in och kolla på den videon om ni har missat den. Då gjorde jag också en liten bracket som ni kunde gå med i och tippa er själva, så kan vi göra en liten tävling av det. Och man kan ju kolla nu, som slutspelet börjat, så kan man kolla vad alla ni hade tippat. Och nu gör alla ett mål då. Det var ingen som hade tagit, det var bara folk hade tagit Boston, som jag tog också, spoiler alert. Och sen hade några hade tagit Edmonton. Det var ingen hade tagit något annat lag som vinnare i min lilla liga. Vilket var ju lite kul ändå, men säger ganska mycket om att Boston är ganska stora favoriter. Men just nu så är det alltså New Jersey. Om inte en helt otrolig comeback ska hända, men ja, man vet ju allt. Man vet aldrig, men 17 sekunder, två mål. Eller? Okej, okay, om de drar på sig en ut, vi ger dem inte pucken nu, vi orkar inte med en till. Det blir alltså ett powerplay till Devils, 10 sekunder kvar av Stanley Cupen. Ska han få in en till? Dougie Hamilton kliver in. Han sätter den. Det var den längsta 1 minut och 18 sekunder i mitt liv, det här känns det som. Nu då, 7 sekunder kvar. Ska vi bara få spela av den här tiden nu kanske? Möjligtvis, där har vi det. Det är New Jersey Devils vinnare Stanley Cupen, enligt NHL-23s simulering alltså. Trodde jag väl inte riktigt på förhand kanske, men man vet ju aldrig med den här simuleringen. Men det ska väl bli kul att följa och få se hur många rätt de här har då. Det ska bli lite kul att följa. Jag har gjort en sån här på Hockeyallsvenskan. Jag har gjort en sån på SHL också. Och SHL hade de ju tokfel. Då trodde simuleringen att Timrå skulle vinna guldet. Åkte ut direkt. Och sen hade vi i Allsvenskan, så var det var Djurgården tror jag det var som vann. Och det finns ju fortfarande en ganska bra chans att det är de som går upp. Conn Smythe vinner Jack Hughes. Alltså okej. Okay. Stanley Cupen, Nico Hischier, kaptenen. Ska lyfta pokalen. Vi måste väl se det också, avsluta med videon med att han lyfter pokalen i Dallas. Man vill ju alltid vinna Stanley Cupen på hemmaplan va. Men man kan ju inte få allt här i världen. Man kan inte få allt här i världen. Hischier, där har vi det. Där har vi det. New Jersey Devils alltså vinner Stanley Cupen. Men det är allting för den här videon. Ni får gärna tumma upp den, subscribe på den nya här, kommentera vem ni tror vinner Stanley Cupen. Det är, vi får se, det ska bli spännande att se. Det är riktigt kul. Det blir inte många timmar sömn för mig inte. Jag följer
följer det här slutspelet ganska noggrant, så han får gå upp mitt i natten helt enkelt. Men det är så det är ibland, så är det ibland. Men tummen upp, subscribe om ni är här. Allt för mig, så hej då.